Här är lite frågor efter att ni tittat på videon. Kan ni svara på dem? Here are some questions. Can you answer them after the video? Please enjoy the video. See you soon. Hej och riktigt välkomna till den här videon. Ni som har följt kanalen vet att vi nu håller på och bygga klart vattenverket bakom oss. Och framför mig här så har vi den borrade brunnen, den nya vattentäkten som vi kommer att koppla in troligtvis under sommaren nästa år. Jag gör den här videon för att egentligen ge lite mer verklighet till det vi har pratat om i de tidigare videorna med processbeskrivningar och styrning exempelvis, hur den PLC:n som kommer att sättas upp där inne kommer att hjälpa till att få ett dricksvatten av en bra kvalitet när vi nu blandar den nya vattentäkten och den gamla vattentäkten på fastigheten. Med detta sagt så tänkte jag att vi ska gå in i vattenverket, och där har jag vi tagit fram en modell av exakt var all utrustning ska sitta. Men med det så går vi in och ses om en liten stund i vattenverket. Då är vi inne i vattenverket, och det ni ser är en egentligen modell, väldigt enkel modell av hur allting exakt ska placeras. Och det här har jag gjort därför att även om det inte är ett stort antal processsteg så är det väldigt viktigt när man ska drifta anläggningen att det är lätt att komma till utrustningen, byta ventiler, byta UV-lampor, att utrymme och plats finns. Väldigt kort så står jag nu vid de två intagsledningarna, dels från den grävda brunnen och den borrade nya brunnen. Där har jag då en avstängningsventil på varje rör. Jag har två reglerventiler, och de är ju till för att kontrollera flödet från pumparna när vi sen går mot UV-filtret, för att få en korrekt uppehållstid och då säkra desinfektionen om det skulle behövas av vattnet. Sen på vägen så finns det displayer för nivåerna i brunnarna, och allt detta går förstås till PLC:n. Sen finns det en rör med en avstängningsventil här, och där går det så att säga att ta ut vatten innan processen. Efter avsticket med sin avstängningsventil så kommer vi till ett patronfilter. Och patronfiltret är ju till för att skydda resten av vattenverket mot partiklar. Jag kommer troligtvis att ha ett 5 eller 10 mikronfilter i den hylsan. Efter patronfiltret så kommer en konduktivitetsmätning, indirekt salthalt, och en vattentemperaturmätning. Och de loggas och hanteras i PLC:n som vi har berättat om i de tidigare videorna förstås. Sen fortsätter vattnet via en flödesmätare som är väldigt viktig för att ta fram volymerna som ska pumpas varje gång från respektive brunn, som Kjetil också berättar om i den här videon där han gick igenom PLC-styrningen. Efter det kommer då UV-filtret. Och UV-filtret är ju det som är vårt försvar mot bakterier och desinfektion. Och det är ju det som när man har ett bra grundvatten så måste man alltid ha beredskap för desinfektion. Och vattnet vi har här är bra, men lite bakterier kan förekomma, så att jag har gått in med ett UV för att säkra upp det. Och
där är en hel del man ska tänka på när det gäller styrningen som vi gick igenom i videon när vi tittar på PLC-styrningen. Efter UV-filtret så har vi behandlat vattnet och då kommer det att gå mot en hydropress. Och i hydropressen blandar vi den borrade brunnen med den grävda brunnens vatten för att få en bra dricksvattenkvalitet. Här har vi förstås en backventil mot systemet, det vill säga att när fastigheterna kallar på vatten och hydropressen trycker ut så kan det bara gå ett håll. Vi har även en tryckgivare som sitter och mäter trycket i hydropressen och som förstås styr in- och utpumpning i vattenverket som vi berättade om tidigare. Sen har vi mätning på utgående vatten och det är salthalt och det är temperatur eller salthalt, konduktivitet. Och här kommer vi se över året vad som händer med vattenkvaliteten. Det kan ju också vara så, kanske med en liten sannolikhet, att vattenkvaliteten försämras i någon av brunnarna. Och då kan så att säga konduktiviteten vara en indikation på att någonting inte står rätt till och så får man titta på hur man ska lösa det. Efter hydropressen så har vi ytterligare ett avstick. Och detta avsticket har en huvudfunktion. Det är egentligen att när vi testar anläggningen, och vilket troligtvis jag skulle tippa någon gång augusti-september i år när vi har monterat allting och ska köra igång, då kommer vi använda en vattentank utanför för att så att säga testa alla funktioner, och då kommer detta avsticket här recirkulera vatten till en större tank. Det är en process i sig, men det avsticket är till för att kunna starta upp innan vi börjar gräva och koppla in ledningarna i backen så vi vet allting funkar här. Sen är det väldigt enkelt. Sen är det en avstängningsventil som man har. Då är en avstängningsventil där och då är en där, så du kan stänga om mot hydropressen. Sen går det dricksvattnet ut och egentligen tillbaka mellan de två intagsledningarna. Så detta är processen. Ni får jättegärna ställa frågor i den här chatten. Men med det så tackar jag för mig. Ha det jättebra och kom ihåg, water rocks. Vi ses!